Jag skulle hälsa alla hjärtligt välkomna hit till denna härliga afton. Med orientaliska förtecken. Jojamensan. Och alltihop enligt Sören H. Lindbergs sista vilja. Vi ska ta farväl av en stor man, hoppas jag att ni vet. Alla vi som kände Sören, vi vet ju det att han, det bästa han tyckte var han tyckte om att ha roligt. Tänk om flera kunde ha samma attityd till livet som Sören H. Lindberg. Då skulle allt se bra mycket annorlunda ut här i världen. Och jag tänker då speciellt på Mellanöstern. Och till och med lite på Mellanöstern. Ja, precis! Applåder till Sören! Applåder till Sören! Jag heter Roffe Lindvall och ikväll ska vi ha jätteroligt. Rätta mig gärna om vi har fel. Jag vill att återkomma. Samma tid, samma kanal. Ja. Då är det dags. Vi sätter på bandet bara. Vi... Här kommer en liten sång då från... Ja, farsan. Det är farsan. Och egentligen, den heter Ren och oförfalskad glädje. Det är lite bakgrundsmusik till festen nu. Okej, då kör vi ändå. Jong jong gammal Kina man jong ding dang ding ching dong chines bang wing wong long tung stong spit spit ja long tung stong